Tjena! Idag tänkte jag att vi skulle göra lite bacon och stekt potatis. Så vi tar och hackar upp lite vanliga potatisar. Små tärningar. Då har vi på lite värme, häller i lite olja. Så hackar vi några till. Så där. Nu börjar oljan bli varm här. Fötar vi dem här. Häller vi några till. Vänder vi runt detta lite. Packar upp bacon här. Det här går en 7-8 minuter någonting så. Så vi skiver upp bacon efter. Kör vi på lite rökt paprika. Kör lite salt. Så. Och vi kör lite peppar. Vanligt svartpeppar. Tjena Abbe! Hallå här! Då blir det bacon och stekt potatis och lite stekt ägg. Det blir gött va? Det är bra för 4 gånger i veckan. Ja.
kanske en gång i veckan äter vi någon där, va? För att vi vill ha lager på deras äggen. Ja, framförallt när vi är husvagnet så är det fantastiskt mat efter att laga. Stänger den dörren där lite. Ja, det är typ lite pannan. Jobba. Var är äggen? De har jag här under. Där då? Mm. De har förberett här. Är det här fjolkork eller vad är det? Det är en konstig kork, en flickkork. Det är den nya modellen, tror jag. De drar upp den bara. I reklamen så gör de så här att det ska vara så himla enkelt att få upp den här och gör de bara så här. Men nu gick det ju för en gångs skull. Men när man står där och det är bråttom, då får man inte upp dem. Men ja. Det finns en markering här på baksidan. Därifrån var den lätt på. Men tar man så, ja, då är det jättesvårt. Så hittar man den, så det är jättelätt. Prova. Häll inte ut här nu på golvet. Då slänger vi baconet. Ja. Brända inte på kanten bara. Ja. Ska den bli mer? Nej, den behöver inte mer. Den ska ha den på. Det är inget bra. Nej, nej, Abin. Snälla. Den har vi köpt. Ja, själva den har vi köpt, men bänken har vi skruvat ihop. Nej, jag får inte den här. Nej, den har vi fått i present. Ja. Vem fick den där? Ja. Ja, jag får nog ta över. Man måste få isär dem lite så här. Jag kanske behöver vända potatisen lite mer. Kan vi dra upp dem här på kanten så här. Då tar vi ner och vänder potatisen. Då får de ju lite baconfett på sig också. Det är gött. Nu slutar vi upp dem igen. Oh, nej. Vad försiktigt. Nej, vänta nu med äggen tills vi ska ha äggen. Snälla Albin. Och alltid när man är ute och lagar mat, då smakar det alltid gott med en öl.
Den kan du ta. Så. Kommer det här till dig? Gå på er. Ja, det spelar ju på stora. Mm. Kortlägg. Där kan man bara klicka ägg. Nej, det går inte. Nej. Jag vill ha den lite knapigare så de får gå lite till där. Jag ska ta och vända potatisen en gång till. Men du förstör inte min skärbröda. Jag fick inte sönder den här. Ja, men då är du sönder själv då. Ja, då shit. Vad ska äggen bli? Äggen ska ge alldeles strax. När baconen börjar bli färdiga. Då kör vi äggen. Typ om ett par minuter. Vi kan ställa ägget där så länge. Så det inte går sönder Albin. Det är så jobbigt att städa här ute med en massa ägggrejer. Ja, vad gör du, Dicka? Jag vet inte hur du har det med Dicka. Och nu börjar vi få lite yta på baconen här. Det går någon minut till. Så fint med den här rätten, det är att man kan råsteka potatisen liksom när man har tärnat den så här fint liksom, så det går rätt så fort liksom. Det är väldigt snabb och fin rätt man kan göra så här på, ja, som idag, en onsdag kväll liksom, efter jobbet så orkar man göra lite så här snabba smårätter liksom. Det behöver inte vara så avancerat varje gång man ska laga mat. Det här är party. Hittade du någon dricka eller? Ja, saft. Ja, du fick lite saft. Då ska vi se om vi kan knäcka ett ägg här. Där. Du kan ta lite salt. Vi kan jag knäcka ett ägg? Helst inte. Okay. Det är väldigt svårt att få det bra, men prova du. Jag får slå där. Mm. Jag testar det då. Ja, men gör det då. De åker bara ner och lägger sig där nere. Ja, men det är ingen fara. Det räddar vi här. Så. Vad hade vi där nu? Vi hade 5 ägg där. Vi kör ett ägg till där. Det kan vi få göra. Det är i kartongen där. Fan, vi ska inte... Jo. Vad pinsamt. Varför är det nu? Så. Då kör vi lite extra på dem också, så. Det här blev inte riktigt som jag hade tänkt mig, det åkte ner. Inte mycket att tillbaka göra äggröra. Ja, det är mycket lättare att göra äggröra faktiskt. Vi gör äggröra. Det gör vi, det är gott. Det passar bättre till det här. Nej, det är bara att det blir mosigt. Eller som det heter på finska, kanamona kaos. Äggröra. Nej, ja, det är sånt jag bara vet. Du har ju typ bara varit i kanan en gång. Ja, det räckte för att lära sig det. Ja, det blev bra med äggröra. Jag måste höra vad jag har med en slagserie nu. Mm.
varit på Lanzarote. Ja. På Lanzarote besteg jag ju ett berg när vi var där också. Mm. Det finns faktiskt en liten länk på det här. Mm. Mont Baia heter det. Mont Baia. Nu ska vi gå på park. Så. Då är maten klarad där faktiskt. Och det är kjolbara. Ja. Varför måste jag vara kvar? Så. Nu ska vi bara se här. Close. Ja, är du redan här med tallriken? Mm. Oj, där vi har redan på kon. Så. Det här är typ lika mycket som jättet. Ja. Sådär. Och jag skulle vilja ha lite ketchup på min. Oj, då var det ägg. Vill jag också. Vill du ha lite ketchup på? Mm, fast inte på äggen. Nej, bara lite så. Mm. Så, så har jag förberett med två knivar. Eller två gafflar. Så, då får vi prova det här. Kolla vilken rätt. Det är ju görgott. Mm. Oj, oj, oj. Jag ser den här jäkla munsvaret för att jag sliter mig så mycket. Ja. Nu är jag sjuk. Jag jobbar så bara förkyld. Mm. Ah. Fantastiskt gott. Ja, ah, wow. Liksom färdigt på en... kvart. Ja, kanske max en kvart liksom. Suveränt gott. Ja. Gillar ni det här? Glöm inte att prenumerera och lägg en tumme upp. Så var det väl allt för den här gången. Mm. Så syns vi igen snart. Nu ska vi ut på en vandring snart, det lovar jag. Det kommer något litet skogsäventyr här alldeles strax, ni som väntar. Tack för att ni håller ut. Jag väntar till snart en månad. Ja. Så. Säger vi hej. Hej då. Ha det bra. Hej. Mm.